Johan. Man kan ta bort ljudet sen. Ja. 3, 2, 1, nu. Börja på tomt. När du ska börja tomta ska du tänka på det här. Funka, plugga, lyssna så du inte får besvär. Tommy, fix och du inte missar något viktigt. Om du jobbar hårt så blir ingenting så. Fixa många om. Så läran din blir glad, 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 glad. Här på tomta vill du inte ha ett stort FFFFFFF. Lycka på tomta!